I ena hörnan, här har vi alltså Skippy som har valt att flyga Top Gun-planet självt, vilket är F-14 Tomcat. Det är en tung men kraftfull maskin vars motorer antagligen kommer vara Skippys bästa fördel i den här fighten. Sen så har vi Chester som flyger F-18 Hornet. Han vann sin tidigare match med 2-1. Och de börjar... det verkar som det är lite kursproblem, men... Fight zone! Och Chester kör samma manöver som han körde i sina matcher mot Rabbit. En högersväng upp mot för att försöka komma in bakom Tomcat-planet. Med tanke på det Tomcat-planets stora yta så är det en manöver som mycket väl kan lyckas här. Ja, Chester lyckas ta sig in precis innanför svängradien där. Han har ett bra läge på Skippy Tomcat. Frågan är om det var en träff. Var det en träff? Nej, jag kan inte se några spår av kanonträffar på Skippys flygplan. Men Chester har lyckats utnyttja tillfället strålande och försöker nu gå i en head-to-head där han bedömer att hans chanser är bättre. Chester öppnar återigen eld, men missar med sin kanoneld. Det kan vara så att han blev lite för ivrig. Skippy försöker... Ooh, det kan vara så att Skippy har tappat kontroll över flygplanet. Skippy förlorar både hastighet och höjd här. Det är en synnerligen dålig kombination. Framförallt när vi har en F-18 Hornet ovanför. Frågan är om Chester vet om vilken situation som hans motståndare befinner sig i. Oavsett vilket så har Chester ett enastående läge i och med det sin högre höjd. Där han kan dyka ner mot Tomcat-planet ifall det skulle bli nödvändigt. Min misstanke är dock att Chester har tappat visuell kontakt med Skippy. Skippy försöker att återta höjd. Men det verkar som att Chester har nu sett vart Skippy är någonstans. Eldöppnande. Och vi får nog räkna det där som att Skippy är nedskjuten. Vinnare Chester. Vinnare Chester. Fight zone. Vi ser här hur Chester gör exakt samma manöver som han har gjort tidigare. Han kör uppåt mot höger. Och Skippy verkar tappa både höjd och fart. Frågan är vad som... Ja, han verkar nästan ha förlorat kontrollen över sitt flygplan. Inte en bra position att vara i med Chester som kan ha tappat sikte på sin motståndare. Det är just nu oklart. Samtidigt så pekar Skippys nos mot marken. Det är inte heller en bra position för Skippy att befinna sig i. Frågan är om Chester har sett sin motståndare. Vi har Skippy precis nedanför honom. Har Chester sett det? Det verkar inte så. Snarare verkar det som att Chester inte har noterat. Oj, där dyker Skippy upp. Skippy använder sitt plans överlägsna motorkraft för att försöka lägga sig bakom Chester. Men Chester har sett vad som sker och dyker ner. Men Skippy befinner sig... Oj! Skippy verkar återigen ha lite problem med att få sin maskin under kontroll. Men dyker ner efter Chesters Hornet och befinner sig nu i ett överlägset läge med kraftfulla motorer mot Hornetens aningen högre manöverduglighet. Skippy försöker öppna eld på högsta avstånd. Det är en chanstagning, men det är en som kan tänkas fungera. Chester gör drastiska undanmanövrar för att försöka bli av med den F-14 Tomcat-flugen av Skippy som just nu befinner sig bakom honom. Skippy kommer ha lite mer problem att manövrera som Chester gör, framförallt då Chester nu verkar satsa på att försöka sakta ner sitt flygplan.
Frågan är om Skiffy kan matcha det utan att fullständigt ställa ur eller försöka komma förbi rakt bakom. Chester går in i en oerhört snäv sväng och lyckas därmed skaka av sig. Det är en, jag undrar om inte vi har sett den här manövern i dokumentärfilmen Hot Shots, där Topper Harley då försöker skaka av sig fienden. Men det verkar också som att Chester går in för kanoner. Men frågan är om inte det är aningen överdrivet i det här faktumet. Skiffys motorer brinner, men det är inte på grund av Chesters eldgivning. Vinnare Chester, vinnare Chester. No sound, som man säger. Ja, där stack Chester. Chester stack till Chester. Fight zone. Och båda flygplanen väljer att utföra exakt samma manövrar som de har gjort under tiden hittills. Chester kör sin signatur högersväng. Och samtidigt så har vi då Skippy som försöker att gå innanför den cirkel som Chester har skapat. Frågan är om Chester lyckas komma i läge. Nej! Det verkar som att Skippy ligger i en betydligt bättre läge där. Dock så är det så att om de fortsätter svänga så kommer Chester onekligen ha övertaget. Chester befinner sig nu i ett mycket bra läge jämt mot Skippys F-14. Vi får se om han linar upp sina skott ordentligt. Ooh, det där var nära. Frågan är om det var en träff eller inte. Verkar inte som att det registrerades några träffar på Skippys F-14 Tomcat. Däremot så verkar det som att Chester inte riktigt är klar, utan Chester se till att spana efter sin motståndare för att ligga i utmärkt läge för att försöka återkomma till fighten. Chester ligger återigen i bra läge, men dessvärre så lyckas Tomcat-planet undvika honom ordentligt genom att gå innanför hans svängradie, vilket nekade Chester möjligheten till kanonskott. Men marken kommer väldigt nära för Skippy där. Vi får hoppas att marken inte kommer för nära. Samtidigt så patrullerar Chester ovanför. Hoppas på att kunna ta det här. Kanske till och med avsluta matchen 3-0. Men det verkar som att Skippy går över Hornetten. Försöker komma i ett bra läge. Men det kan vara så att Chester försöker sakta ner lite och... det kan vara tajt här. Men kan vi ha ett bra skott från Skippy? Det är möjligt, Skippy ligger i utmärkt läge här. Jag tror till och med att vi har en seger för Skippy. Sista matchen går till Skippy. Det är alltså 2-1 till Chester. 2-1 till Chester. Man inte hamnar och Skippy vinner tredje rundan.